Vi fick ju möjligheten att åka och hoppa fallskärm. Jag kommer ihåg det var en solig dag, det var klar himmel, det var blått och ja, de skickade upp oss i flygplanet. Och, ja, jag hoppade ut och jag tyckte det här var ju helt underbart. Men då inser jag att det är något fel på min kalott. Det är som, jag kan inte styra den här. Alltså fallskärmen? Ja, jag kan inte styra fallskärmen och det är ju inte bra, va? För vi har ju plats vi ska landa på. Den här flygplatsen, den ligger ju precis vid kusten. Det är flygplatsen och sen kommer liksom en landsväg och sen är det vatten utanför Sverige. Och dit glider jag. Jag glider ut över vattnet och långt ut. Och jag ser stora båtar och jag förstår det här är inte bra. Så jag fattar beslutet att jag måste släppa fallskärmen. För jag förstod det att det är inget vidare att landa i vattnet och få en skärm över huvudet. Det förstod jag. I alla fall kopplade ur sentinellen, släppte skärmen. Sen korslade jag mina ben. För att jag vill inte att benen ska gå isär när jag slår i vattenytan. Och det var väldigt högt upp så att jag förstod ju också att jag måste ta ett djupt andetag. Jag får ingen andra chans. Så att jag släppte skärmen och så följde jag. Och så tog jag ett djupt andetag och så drog jag i vattnet och försvann ner i djupet. Oj. Det är mycket som kan gå snett. Det kan vara en sten där nere. Jag kan fastna i gyttjan. Jag kanske inte har tillräckligt med syre. Och som du vet, vi hoppar ju inte badbyxor. Vi har ju militära kläder på oss. Och det är kallt på hösten i vattnet. Man kan få kramp. Oddsen att överleva är ganska liten. I alla fall, jag simmade upp till ytan och började simma mot land. Och efter ett tag så kände jag, här är ju botten. Så jag började gå. Jag tänkte, är det möjligt så här långt ifrån land? Och då har jag förstått sen senare att precis just där var det extremt långgrunt. Så på ett sätt ska jag vara glad att jag landade långt ut. Annars skulle jag ha slagit ihjäl eller brutit ben eller vad som helst. Oh, Jesus, eller tänk hur? Om du hoppar tidigare bara ja, för att ja. Safea. Du tycker att det är skönt att ja. Man vill inte åka ut för långt i havet. Ja, men visst.